Idag tänker jag göra om det här 54 liters akvariumet jag har här. Jag tycker att själva hardscapen tar upp alldeles för mycket av utrymmet i det här akvariet. Jag kommer att återanvända både växter och hardscape från det här akvariumet och det kommer bli ett low-tech akvarium, alltså ingen CO2. För jag vill att det ska vara enkelt att underhålla och det ska framhäva fiskarna lite mer. Jag sätter igång här med en gång och jag har goda förhoppningar om att slutresultatet är mycket bättre än vad det redan är. Jag kommer börja med att tömma vatten ifrån det här akvariumet ner till det här akvariumet. För här hade jag tänkt att ha fisken och eventuellt lite växter medan jag håller på med det här. Det kommer nog bli ganska smutsigt här i när jag väl börjar med det här, så det är nog bättre att ha fiskarna för sig här vid. Jag kommer lyfta undan akvariumet för att göra det lite lättare att jobba med det också. Nu gömmer sig de flesta fiskarna inne bland växterna givetvis här, så jag får väl helt enkelt börja med att plocka ut hela roten, plocka ut lite växter och fånga alla fiskar helt enkelt här till att börja med. All fisk och växter är ute nu och jag passar även på att rengöra det här akvariumet nu också. Och jag tog den lite kalkavlagring och sånt där på det. Så jag tänker väl att jag ska skjuta baka substratet här egentligen. Det här är aquasoil, den kommer jag spara. Det är liksom ingen bottennäring eller någonting i, utan det är bara ren aquasoil egentligen. Så jag skopar bak det mot bakkant så man får en liten sluttning på det här helt enkelt. Det är ganska så smutsigt det här nu. Det ligger ganska mycket skräp kvar i själva aquasoilen här. Så jag kommer ju förmodligen få göra ett par vattenbyten sen när jag väl fyller upp det här. Så nu har jag liksom lagt det som en kulle mot bakgrunden här helt enkelt. Det är inte jättemycket aquasoil, men det räcker för det som jag har tänkt mig göra här. Jag tänker att jag börjar med roten här nu och jag får försöka placera den på ett sätt som jag tycker att jag är nöjd med. Och sen tänker jag att jag ska plantera och placera växterna runt omkring roten helt enkelt. Så det här blir som en liten mittpunkt i akvariumet nu då. Jag får försöka passa in den här lite så ska vi se hur det kan tänkas bli det här. Det här blir ju då själva strukturen i akvariumet. Det blir nog all hardscape jag tänker använda mig av. Jag tänker limma fast den här roten emot stenen här för att säkra upp det lite grann. Men innan jag gör det så tänkte jag faktiskt att jag ska linda lite mossa på de här grenarna som sticker ut här. Så jag tar väl och börjar med det helt enkelt. Det går ju att limma fast mossan om man vill. Men oftast så blir det ju liksom en vit liten klick då. Och oftast så är det ju en väldigt liten fästpunkt. Så på grenar så här så tycker jag det är lite bättre att liksom linda fast det så här.
För då kommer det täcka hela grenen och det är ingen risk att det liksom lossnar sen heller då. Man kan ju använda tråd och göra det här. Jag använder fiskelina här idag för det hade jag ganska gott om. Och den är ju genomskinlig så den kommer inte... Den kanske syns lite grann i början men efter ett tag sen när mossan börjar sprida sig lite här så kommer man inte se den alls. Så där, nu är ju mossan fastlindad. Jag kommer ta och klippa bort lite av de här små spröten som sticker ut här så det blir lite jämnare och sen så ska jag limma fast den här roten på stenen här. Så där, nu sitter allting ihop här och det är väldigt stabilt. Så jag tänkte att jag skulle placera in några bucephalandror här vid. Och här vid kommer jag köra med en bucephalandra teja. Som jag ställer in liksom bakom här. Den här var fäst på en sten redan så jag kan bara ställa ner den så här egentligen. Här framme tänker jag sätta 2 stycken bucephalandra kedagang hade jag tänkt. För att täcka det här lilla limningen som jag gjorde här. Och så sluter man ju till det här lilla öppningen som var här också. Så jag sätter 2 stycken här tror jag. Det är ganska gott om plats. Och den här grenen kommer ju hålla dem på plats också. Så det är ganska smidigt faktiskt att få dit dem här. Så kan jag trycka ner själva rötterna så här i aquasoilen. Så länge man inte trycker ner själva rotknölen så är det ingen fara. Då funkar det alldeles utmärkt att göra så här. Så där. Nu har jag mycket ganska så stora anubias som jag tänkte att jag helt enkelt bara ska placera in så här. Det här är en anubias kallad lifolia tror jag att det var. Den tänker jag väl att jag vill ha någonstans här. Trycker in den under roten lite och så får vi lite höjd här i vänstra hörnet här vid. Den passar nog ganska bra där. Jag ställer i några stycken och så provar jag mig fram lite grann här helt enkelt. Så jag är nöjd med det här och jag tänker att jag lyfter bort karet nu på plats. Fyller det med vatten och så tar vi de sista växterna när det står på plats. Så nu tänker jag mig att jag ska plantera det sista som ska i här. Så jag ska sätta lite småväxter i fronten här som täcker lite i nederdelen här egentligen. Sen ska jag sätta lite valicineria till höger här borta. Sen funderar jag även på om jag skulle ta en liten svärdsplanta och sätta i bakre delen här kanske. Inte riktigt bestämt mig. Och jag tänker alla växter som jag sätter jag upp namnet på själva skärmen för jag tycker det är så svårt att uttala alla de här namnen. Men jag kör på här så planterar vi resten också nu.
Nu är det färdigt och jag kommer använda mig av lite vattenberedningsmedel nu. Och jag kommer använda SeaChain Prime. Jag tycker det är en väldigt bra produkt. Och i och med att jag har haft ut allt ur akvariumet, jag har planterat om det och rotat runt en hel del. Och jag har ju även rengjort filtret såklart, så kommer jag även lägga i lite Stability. Och det här är ju då alltså bra bakterier som hjälper till så att man inte ska få nitrit eller ammoniumspikar. Så det kommer jag också i för att skydda mig lite mot det. Sen kommer jag nog vänta 1 eller 2 dagar i alla fall innan fiskarna får gå tillbaka här i så att säga. Och då ska vi även ta en lite närmare titt på alla arter som jag kommer ha här i. Nu är det nästa dag och det har klarnat upp jättefint här i, så jag tänker att jag ska göra några små förberedelser här innan vi börjar fånga själva fiskarna. De här svärdsplantorna jag har här, de hade jag i karet sedan innan och de har liksom aldrig tagit sig riktigt bra. Så jag ska börja här med att stoppa ner lite rotnäring helt enkelt nära själva rötterna. För svärdsplantor tar nämligen upp näring huvudsakligen ifrån sina rötter här. Så jag stoppar ner några stycken runt själva svärdsplantan så här. Skjuter ner dem så långt jag bara kan mot botten. Och själva rötterna kommer ju söka sig ner och kunna ta upp den här rotnäringen här. Och nu ska jag även använda mig av den här och den heter Equilibrium. Och det är också en produkt från SeaChain. Och den här är speciellt utvecklad för just planterade akvarium. Så den här kommer höja GH-värdet i mitt vatten. Alltså hårdheten i vattnet. Jag har väldigt mjukt vatten så jag behöver tillsätta lite mineraler för det saknas lite grann i mitt vatten som både fiskar och växter behöver här. Tittar vi lite närmare på just mina svärdsplantor här så misstänker jag att det är kalciumbrist på de här. Jag har haft dem så pass länge, jag har använt rotnäring innan och de är fortfarande så här små. Och man ser på det stora bladet här till exempel att det börjar liksom ruttna bort, börjar bli lite gult. Så jag tror definitivt det är brist på någonting och jag misstänker just kalcium. Och som sagt, den här höjer bara GH alltså och inte KH-värdet. De har en annan produkt som heter Replenish, men den är avsedd för bara akvarium med fisk i. Den är alltså inte lämplig för att använda i planterade akvarium. Den här är helt fri från natrium och klorid, så den är perfekt att använda om man vill höja hårdheten lite i sitt planterade akvarium. Första fisken jag kommer släppa i här är ett stim på 10 stycken glödbandstetror. Nästa fisk är 12 stycken pygmékorridoras. Som algätare här i lägger jag i 2 stycken otocinclusmalar. Sista fisken här i blir 6 stycken colombiatetror. I det här karet är det ju nästan bara långsamt växande växter nu. Och det är ju lite fisk här i, så här behöver jag egentligen bara tillsätta lite mikronäring 1 till 2 gånger i veckan ungefär. Det blev precis som jag hade tänkt. Det är enkelt och alla kan göra någonting liknande och framförallt så får man ju se mycket mer av fiskarna här i nu. Gilla gärna videon om du tycker det här är bra. Jag kommer släppa en ny video varje vecka, så prenumerera gärna om du vill se mer av det jag gör. Nu tycker jag vi tar och kollar lite närmare på karet här.